So, kando, kando kamay. Yan, kamay of sinere. I'm there, boss. I'll sell my prayer, yeah. My earth empty, didn't come here. There. No, it'll be my here, yeah. But I can't go. So, so, can do? Can do the boss? Oh. Absolut. Här är ju ingen knapp att trycka på. Jag får försöka gå ut dina ögon som inte ramlar dig. Jag kan inte se den i alla fall. Nej, inte absolut. Live-video. Nej, det är inte absolut. Ja, men rör dig nu då menar du? Både öga till dina armar och ben. Jag har aldrig, jag har aldrig. Det är fortfarande. Är det fortfarande? Jag vet inte, jag har slutat då där. Den håller nu på. Nej, den håller nog på. Vid den sam, vid den här musikvis vid Erik. Mm. Inte ta den liggande. Så. Det är då som... Jag vill ha den där musik. Ska vi avsluta nu då?